När frimärken på 1800-talet började sjunka i pris så kunde helt plötsligt en hel drös med människor skicka julkort. Men eftersom hela grejen och formatet med julkort var helt nytt och främmande så hade det inte skapats ett visuellt språk för dessa. Och det resulterade i att några av de tidigaste julkorten på 1800-talet inte bara var extremt konstiga. Vissa av dem är rent av nightmare fuel. Och för att hedra dessa fantastiska julkort så ska Mikael bege sig ut och lämna ett par stycken till våra kära vänner. Gift for you and your family. Little card. Christmas card. Christmas card. Okay. This is actually a real Christmas card from the 1800s. They sent that for real. What? That's unbelievable. Good dog, it's Jacob. Här har du lite julkort. Jaha, ja. Från tomten. Alltså, det är ju en groda. Som har dräpt en annan groda här och han springer iväg med pengar. Men jag tycker intressant med den här bilden är ju såklart att den ena grodan är, har ju kläder på sig. Det har den inte den andra, så det är förmodligen ett personsmord. Har fått den här och klä av sig, du vet, blir lite sårbar bara. God dagens! Hej! Hej! Vad gör du? Vad är det? Ett julkort. Ett julkort. Okej, jag ser fyra grodor som har rökt någonting ur en pipa och halkat på arslet. Det är brunt under dem och jag hoppas det är skuggan. This is not black, there will be black kids on there. If it wasn't Mikael giving you this card, how would you take that? If it was from someone you don't know? When you've not got kids, that's funny. When you've got kids, you're like, what the fuck? Så att det är fint med julkort, Mikael, jättesnällt. Jag har gjort det alldeles själv, jag tänkte på dig. Men jag vill ju fortfarande ha tillbaka de pengarna du köpte mig. Mikael. Kom! Men det var inte brunt, det är blod. Vad har du hållit på med då? Du ser ut som att du var mitt uppe i någonting. Jag bara lagar mat. Are you going around spreading Christmas joy? Yes. Weird Christmas joy. Yes. God dagens, Marco. God dagens, jultomten. Jag har ett litet fint julkort till dig. Jaså? Tack så mycket, tomten. Var det inte vackert? May yours be a joyful Christmas and a dead fall. Vad tänker du när, om du inte fick det här av Mikael och du bara, det bara dampade i brevlådan, hur skulle du känna då? Jag skulle ju känna mig hotad. Jag menar, texten och bilden hänger ju inte riktigt ihop. Yeah, so he is a busy man, this little Santa boy, so we need to move on. There's many houses. Many children. Many children. Yeah. You keep that, it's yours. Oh, is this? Yes, it's yours. Fantastic. Yes. I'm going to put it on the wall. Merry Christmas. Yeah, have a good one, bro. Yeah. Bye-bye. Och innan vi avslutar denna vackra video så har jag faktiskt en julklapp till Mikael. Varsågod och playa videon. Hallå! Hej! Det här är Dr. Bajskorv. Känner du igen mig kanske? Ja. Du är där inne, ja. Titta, titta. Vem är det där? Är det inte Mikael? Mikael Lindahl. Jag tänkte på det här med spöken. De finns ju inte. De finns ju bara i fantasin, vet du. Och jag kommer ihåg en gång. Jag drömde en gång att jag såg ett spöke. Och vet du vad jag gjorde då? Då gjorde jag så här.
Oj! Jag la av en fis och då stack spöket iväg. Hej då! Vad fan var det där? Det är Dr. Bajskorv. Vi ses på andra sidan. Bye!